Du gick på Jimmy Åkesson hårt när det gäller det här, den här tweeten hans gruppledare i riksdagen Mattias Karlsson har lagt ut. Och du kan väl själv förklara vad det handlar om. Nej, men det visar ju hur Sverigedemokraterna jobbar. En av de ledande Sverigedemokraterna, Mattias Karlsson, lägger ut en bild på två flyktingar. Fatemeh som var här, hon har uppehållstillstånd i Sverige, så hävdar han att hon är här illegalt. Och sen nämner han terrorism och terrordådet på Drottninggatan i samma text som ett sätt att försöka kleta ner henne med terror. Och jag tycker att det är så oschysst. Här har man en 17-årig flyktingtjej med uppehållstillstånd i Sverige som de vill förtala och försöka liksom sätta terrorstämpel på. Och hade det varit lite ryggrad i Jimmie Åkesson så har sagt att det där var fel, jag ber om ursäkt för det. Men det fick vi ju inte höra. Men varför är det så viktigt att dra upp sådana här grejer? Det är ju inte Jimmie Åkesson själv som har twittrat det här. Det är en annan sverigedemokrat. Varför är det så viktigt att dra upp det i en partiledardebatt om de stora sakfrågorna inför valet? Ja, det här är ju en av de ledande Sverigedemokraterna, Mattias Karlsson. Ja, men det visar hur Sverigedemokraterna arbetat systematiskt misstänkliggöra flyktingar. Försöka klumpa ihop dem med terrorism fast de har flytt ifrån terror. Det är en vuxen kar som ger sig på en 17-årig tjej och försöker förtala henne. Och sen tar man inte ansvar för att man ljuger om en annan människa. Jag tycker inte att det är... Jag blir lite upprörd av det. I sak, tycker du att debatten gav någon klarhet? Gav det några nya insikter om var partierna står? Ja, så tycker det mest märkliga ögonblicket i debatten, det var när Jimmie Åkesson och Ebba Busch Thor nästan började förhandla om hur de skulle kunna få Sverigedemokraternas stöd för att få en borgerlig regering. Och Ebba Busch Thor står liksom och vädjar om Jimmie Åkessons stöd för att kunna komma till makten. Och man ser ju hur otroligt beroende hon är av Jimmie Åkesson. I samma ögonblick som han ger det stödet så är det han som har trumf på hand. Hon tog ju inte emot Jimmie Åkessons hand, istället så gick hon till stenhårt angrepp emot hur Sverigedemokraterna sköter sig. Hon kallade SD en skandalfabrik utan like. Ja, och där har hon ju rätt. Men i nästa ögonblick så säger hon, men stöd oss, rösta på oss, ge oss makten. Ja, men då ger man ju samtidigt Jimmie Åkesson makten också. Det är ju det som är svensk borgerlighets dilemma idag. Tack för det, Jonas Sjöstedt.